du det så finns det ju många olika typer av text. Och i den här korta filmen tänkte jag att vi skulle titta på texttypen instruerande text. Och som du hör på namnet så är ju det här en text som ska ge dig en instruktion. Här är lite exempel på instruerande texter. Det kan vara spelregler. Eller en beskrivning av hur man ska utföra ett speciellt moment. Här är hur man viker ett flygplan. Det kan vara någon form av manual. Eller en bruksanvisning. Det skulle kunna vara en labbinstruktion. Det kan också vara ett recept. Ja, men det här måste ju vara ganska lätt, tänker du. Men faktiskt, att skriva en instruerande text som både är tydlig och som inte kan missförstås, det kräver faktiskt lite arbete. Här ska du få lite tips som du kan tänka på. Kronologisk ordning bör man skriva i. Alltså, det som du ska göra först måste du skriva först. Gör din instruktion steg för steg. Du skulle kunna använda dig av punktform eller numrera stegen som 1, 2, 3 och så vidare för att göra det extra tydligt. Tänk på att det här är en text där du använder dig av skriftspråk. Det här är alltså en formell text. Du ska skriva kortfattat. Är instruktionen för lång, då kommer folk att tappa bort sig. Och du måste vara tydlig. Om du tittar på många sådana här instruerande texter så ser du att om man ofta använder formen imperativ, det är ju uppmaningsformen. Läs till exempel är en uppmaningsform. Skriv en annan. Och sen rätt begrepp på rätt plats. Och här får du ju förutsätta lite att den som läser instruktionen ändå kan grundbegrepperna i det du skriver om. Annars så får du göra en liten begreppslista på slutet. Och bilder. Bilder som förtydligar och visar vad det är för någonting det ska bli. Här har vi att tänka på listan nu då. Jag tänkte vi skulle titta lite närmare på en instruerande text och det är ett recept. Nu ska vi försöka få upp ett recept. Och det som är intressant nu, det är strukturen på ett recept. Högst upp så står det en rubrik. Och det är ju väldigt bra att man har en rubrik så man vet vad det är man ska laga för någonting. I det här fallet är det pizza margherita. Och tittar vi i det högra hörnet högst upp här så står det också hur mycket pizza det blir. 2 portioner. Och vilken ugnsvärme man behöver ha. Och den här lilla cirkeln där, det betyder grader Celsius. Och det här vill man se ganska snabbt. För ni vet att ugnen tar ju en liten stund att den blir varm. Så därför vill man ju sätta på den på en gång. Och då vill man se hur varmt ska det vara. Sen finns det lite underrubriker här. Här finns det en som heter ingredienser. Och så står det deg. Och så står det här
vad är det för saker man behöver ha för att göra en pizzadeg? Och sen står det också hur mycket av alla sakerna man behöver. Så kommer en till underrubrik. Vad behöver man för att göra tomatsåsen? Så här har man delat upp då så att man tydligt ser vad hör till degen och vad hör till tomatsåsen. Och vad hör till fyllning och eventuellt om man vill garnera med någonting. Här står det däremot gör så här. Och här kommer själva instruktionen. Då ser ni att här har de valt att göra numreringar med 1, 2, 3. Man kan göra punkter också om man vill. Det är så att det som står 1, det är det man ska göra först. Då helt enkelt smula jästen i en skål. Och då ser ni här att det står bara smula jästen. Det står inte hur mycket jäst. Utan det fick du titta här under ingredienser och se hur mycket jäst du skulle ha. Jo, en fjärdedels paket. Så här är bara hur du ska göra. Och så vet ju du att när du läser ett recept, innan du börjar så måste du faktiskt läsa igenom hela receptet. Så du får en bild av vad det är du ska göra för någonting. Sen har de också en bild. Jättebra. Så man vet hur det ska se ut, hur det är tänkt att det ska se ut när det blir klart. Det finns också förslag på olika varianter. Lite matsvinstips. Här är det också jättebra att skriva hur man kan göra om man är allergisk mot någonting. Vad man kan byta ut för någonting. Om det är saker som man inte tål till exempel. Så det är jättebra att skriva det i slutet. Recept kan ju vara uppbyggda på lite olika sätt, men här är ett som ändå är ganska vanligt. Och nu undrar du varför vi har tittat på det här. Jo, du ska få ett uppdrag av mig. Jag ska nämligen göra lite mellispannkaka för en person. Och ditt uppdrag är sen att skriva receptet utifrån det som du ser och hör att jag gör. Sen, om det är möjligt, så kan du och någon kompis byta recept och sen titta. Hur gick det att följa ditt recept? Och där kan man ju ge lite positiv kritik och lite negativ kritik, alltså saker som kan förbättras. Så det är ditt uppdrag. Du tittar på när jag gör lite mellispannkaka och du skriver sen receptet. Det som är praktiskt är ju att om du tittar igen sen kan du ju stoppa och spola tillbaks lite hur du vill. Okej, då kör vi! Vi börjar ju med att tvätta händerna förstås. När vi ska laga lite mat. Så! Här är ju sakerna som vi behöver till själva smeten. Alltså ingredienserna till smeten. Ett ägg. En deciliter vetemjöl. En deciliter mjölk. Ett halvt kryddmått salt. Och en matsked flytande margarin. Då så, då ska vi börja. Bunke och visp behöver vi. Om vi ska börja med att ha i mjölet. Och om ni tittar på vetemjöl så ser ju ni att det finns inga som helst fibrer i det. Ja, hur ser man det? Ja, det är alldeles vitt. Och vi skulle kunna göra de här pannkakorna lite nyttigare faktiskt. Då har vi lite olika alternativ. Ett alternativ. Det är faktiskt att man river ner ett halvt äpple sen i smeten och då har man i det när smeten nästan är färdig. Ett annat alternativ, det är att ha i
vetekli. Det här är alltså skalet på vetet som man har lagt i. Så här finns det massvis med fibrer. Och då kan du ta en matsked och ha i smeten. Jag tänkte däremot blanda mjölsorterna. Så, nu ska vi se. Jag behöver en halv deciliter. Det där var lite snålt. Då tar jag en halv deciliter vetemjöl. Och sen tar jag en halv deciliter grahamsmjöl. Och kanske du undrar, graham, vad det är för ett sädesslag? Ja, det finns ingen som heter graham. Det här är också vete. Bara det att det här innehåller mycket mera fibrer. Så, där har vi mjölet. Så har vi saltet. Sen ska vi ha i mjölken, men vi ska inte ha i all mjölk. Utan vi tar i hälften av mjölken. Ungefär, det är inte så kvistigt. Och det är för att nu är det lättare att vispa ut mjölet och inte få en massa klumpar i smeten. Det är inte jättekul att ha en massa klumpar i sin pannkaka. Så, nu kan vi fylla på med resten. Kan vi ju passa på att säga att om du är allergisk mot mjölk, då kan du ju ta soja eller havremjölk istället. Och är du glutenintolerant, då väljer du naturligtvis glutenfritt mjöl, eller hur? Så, nu ska vi i ägg. Och om jag skulle knäcka ägget här i, och det visar sig att ägget är dåligt, då måste jag slänga alltihop det här. Det känns ju lite onödigt. Därför är det jättesmart att man knäcker ägget i ett eget glas. Och hur märker du att ägget är dåligt? Ja, det stinker som tusan på en gång. Så har vi det. Och är det så att du inte tål ägg, då använder du istället 3 matskedar kikärtsspad. Så vispar vi och sen ska vi ha i 1 matsked flytande margarin. Och det här är ju ganska smidigt för här är ju redan flytande. Har du inte det, då får du smälta lite smör. Sådär. Så ska vi bara få det här till en fin smet. Så. Dags att steka nu då. Nu har jag satt på fullt ös faktiskt på så att det ska bli varmt. Sen får vi vrida ner. Lite mera margarin. Lite efter behag sådär. Nu får vi vänta en liten stund så att det här blir lite varmt. Så, nu har det smält lite mer här så att nu är det dags och då är det lagom med ungefär 1 deciliter smet för en pannkaka. Har vi det. Nu ska vi vänta på att den här ovansidan ska stelna innan vi vänder på den. Då har den stelnat och då vänder vi på den. Så. Man kan ju tjuvkika lite under. Och så ser man, men så där färg, det tycker jag är gott. Då kan man ta av den. Och sen lägger vi i en ny. Nu sänker vi värmen lite så att vi inte får svarta pannkakor. Här kan du behöva koll på din egen spis, hur varm den är. Jag brukar köra på 7, det brukar funka på den här spisen. Men du får titta. Är det fortfarande för varmt då får du sänka. Nu har den stelnat här. Så då är det dags att vända på pannkakan. Så
Och så steker vi en liten stund på andra sidan så att den får en fin färg där. Nu tjuvkikar vi. Ja, men sådär, det gillar jag. Då tar vi bort den. Och sen stänger vi av plattan såklart. Och flyttar bort den här från plattan.